Vi är goa. Va? Nej, vi är goa. Vi är riktigt goa. Jag är goa i alla fall. Jag är det. Lägg. Jag är upp. Jag turné alkis innan turnén har startat. Man ska vara helt ärlig. Jag är ofta väldigt ärlig. Och man ska vara helt ärlig. Så alltså, att jag måste blunda mig i ögat för att följa med den här filmen. Var är du? Du börjar jag knacka och byta om min gaffa. Jag är inte okej, okay, inte alls. Swedish. Och jag sa loudies. Så. Ja, we're Scottish. Jag lägger till mig. Är det bara Scottish. Gött. Är det redan här? Vad är vi nu? Jag vet fan, jag känner mig lite orolig. Nej, Palma. Jag törstig, jag tar mig käften, jag behöver måltid. Det är en massa som skriver Palma och det är shaker överallt. Vi är i Dubai. Must. Must. Så är ni. Gott. Jättehög. Nu har vi precis lärt känna en piccolo här på Armani Hotel som har visat oss att baren stänger om 20 minuter. Så nu måste vi göra ett separat försök här från detta hållet. Vad har vi gjort nu för någonting? Vi har badat i Dubai. Jävligt gött. Mitt på morgonen kan vi säga. Klockan 4:30 på morgonen. Det var salt kan vi säga. Och en bra idé. Ja, framförallt var det en bra idé. Det var en bra idé. Men springer inte det. Det har du ofta. Jag befinner oss nu i Saigon. Jävlar vad för hus. Marcus, kan du ta en sån där röd? Snälla. Hjälpet. En minne till frukost. Live. Jävlar mycket fiskot när det finns i det allting. Det är helt... Today, so first of all, welcome to Vietnam and hope you have good time in Vietnam. Thank you so much. And now we will have this montage to you sharing some your feeling and also you share your experience when you come to Vietnam and also your home. Johan, vad har precis hänt? Lite presskonferens och skrivit en miljon autografer. Så att, vanlig dag på jobbet. Ja. Hon är på väg till myndigheten. Man ska prata med oss om censur. Ja. Ingen fax och ingen korta byxor. Vi hoppas att sen nästa gång när ni ska komma hit på censur, man tar om. Ja, ja. Men det här känns väl ändå gött. Vad tror du, Leon? Jag tror på we're just
Dogs där. Man kan gå hos en eller annan. Det godaste är att stå en digital mixer för 450 000 uppe på scenen, men den japanska uttänningen vägrar använda digitalt, så därför skickar han upp den där, så detta är egentligen monitorbordet. Men ja, därav några lära papper. Ja. Det filmas. Mackan, vad säger du? Att vi... Aj, aj, aj. Jag klarar sig. Vad säger du? Att vi befinner oss på ett hem för typ hemlösa och handikappade barn och ska dela ut julklappar för Mobitel. Det är aliens typ som anländer om alldeles. Precis, så kom vår kära turnéledare bärande med ungefär sin egen kroppsvikt i sprit till oss. Martin har köpt diarré på flaska. Själv har jag unnat min burk. Nu är vi alltså på väg till... Vart är vi på väg? Ful kuk. Ful kock. Ful kå, säger man. Ful kock. Ful kå. Ful kock. Vad heter det? Ful kock. Vi tänkte hälla oss där i fyra dagar. Over and out. Alltså, vi har kommit upp oss nu. Så vi håller inte på att bära våra egna jävla resväskor. Det är inte vår grej. Ja, okej då. Där nere har vi gått till bordet. Okej, vi har haft en jävligt god dag på stranden. Johan har fått massa färg. Vi har turnélkiss, första bästa tillfälle som vi ballar ur. Jag vet inte om vi har filmat något för det. Och giva livet igår, bada och dricka några liter sprit och bli psykvårdad hem. Marcus, ta hand om oss. Ja. Titta hur det ser ut om jag inte visar. Utöver bungalows. Här ute är utsikten över bungalows. Och nu ja. Det är väldigt fint vattenfall här. I djungeln? Ja, full kuk. Det ser vi här. Nu är vi goa igen. Nu har vi kommit ut ur gettot och är tillbaka på paradiset. Oh, här är de redo för nyårsfirandet som är imorgon. För det är faktiskt den 30 december idag. Vet du med foten? Vad sa du? Vet du med foten? Ja, det var något. Det är typ bara det döda bakterier. Ja, ja. För externt och internt. Det är därför vi håller det. Det är farligt låg bärsnivå. Ja, jag är underbärsad. S.O.S. Kan du fråga när vi ska tista första gången? Alltså, det kommer ju komma flera gånger. Vadå, fest? Ja, men han kommer ju säga det flera gånger idag. Du kan ju filma honom när han pratar. Det kommer att balla ut alltså. Jag tycker att du ska filma Johan när han pratar. Den där, alltså. Lena Perlo. Ah.
blir någon pärla? Det blir en tandtvätare. Alltså det är botten, men det är på väg till toppen, så det är helt okej. Helt okej. Du har ändå haft lite lustigt på tågarnas bekostnad som har höjt resan så länge. Och jag ser fram emot våra 2 timmar och fisting. Ja, va? Se mig på det. Har du fått fisk? Det är en botten. Det står 200 pannor och så har trådhullar. Bara en fisk. Ingen har fått en fisk. Massor. Är vi goa? Där är vi goa. Okej, nu är vi goa. Vi är färdiga med vår båttur. Vi har varit runt på massa olika öar. Och nu ska vi tydligen bada igen. Festligt. Det bästa är att man behöver inte ström för att dricka. Det behöver fan inte ström för att dricka. Det är svårt. Inte bra. Mack, är det här botten eller toppen? Ja, det är sällskapsresan 2013. Det är som ultraskunkar i helt möjligt. Thomas. Jag har köpt en skiva till dig med honom. Så ni kan lyssna på den verkligen. Toppen. Eller? Grabbar, tror ni vi klarar in i det nya året? Hoppas det. Vi önskar ett krispigt nytt år. Jag önskar mig ett väldigt mustigt nytt år med många mustiga gig. Jag är goa. Det är vårt gård. Ja. All right. Nu då, nu ska vi dra oss vidare mot Kantor. Är ni goa? Ja, ni är goa. Så jävla goa. Damn, vad god du. Jag har full power. Är det fler idag? Torsdag. Är vi goa? Vi ska bara, men vi ska göra det nu. Ja, kom igen. Ja, men där är det här. Jag ingen aning. Jag tror det här. Här är en sorts entré. Han har inte det så bara. Vilket liv du. Eller? Vad hittar vi här? Om inte en pool. Oh, boys, man.
en vacker pittoresk baksida till det också kan man säga. Om man bara vandrar hit. Ja. Vad går det? Nej. Har vi gjort kantor nu? Ja, vi har verkligen gjort. Alla sätter vi ut. Ja. Vi är redo att fortsätta vidare härifrån. Hello, Spike. Would you like wine? Do you want to try? No, it's okay. It's okay. I can never do it. Vi är i Saigon och vi ska bada. Ja, det ska vi. Och var ska vi bada? På ett hotell på taket för jättemycket pengar. Nice! Vi är uppe på taket i Saigon på en jävligt god pool. Här ska vi spendera våra liv. Du är god i alla fall. Du är det. Du kan vara god i alla fall. It's really bad. This is really bad. Yeah, it is. It's like the David that's like shot since the last play to and then I'll be denied. Just nu är vi ganska trötta. Där. Abba. Ja, det är fint. Håller. Traktamente. Världsrekordförsök i Long Island Iced Tea. Mast. Nu är han full. Om det är här.
Ja då! Progget backstage, snack. Vad fan blev det? Var det 7:35, fjärdedelar Malmö? Det går inte med 4. Nej, det går inte med 4. Nej, men det minns jag mest av att nämna om också. 7:35, men då blir det ju 70. Det blir det jag lägger med jämt upp till där. Behövs inga effekter här. Ja, här ska jag ha det bara imorgon. Jag börjar inte kolla till där så du hamnar säkert. Jag har ett nytt världsrekordförsök, den här gången i pizza. Nu är det match. Fan, mycket folk. Är detta gate nummer 3? Good stuff. Ja, men jag menar mör, vad är det? Jag är inte jorda på mör. Ja, men du säger att Willis nu när vann. Ja, sådär. Det är bra. Det är 1, 2, 3, yo! How do you find it? Rävgift! Rävgift! Smells like tequila! Nu är vi goa. Vi är goa. Riktigt goa. Är det bara jag som har luktat massa ris på mig och är nöjd med det? Även jag. Och jag är goa. Även du, min Brutus. Ett tur brute. Thomas är tillbaka. He's back. He's... Är det god? Ja, det är god. Du ser god ut i alla fall. Ja, väldigt god. Mycket grejer. Fullständigt jävla klöda på flygplatsen. Ja. Bäs. Skandal, väl nice till. Ja, en fin avrundning här på Saigons flygplats. Med resans drink kan man säga. Noch ein longer than nice. Som var god. Mycket smaskig. Cool kvalitet.